Tjena, tjena! Patrik Norén här. Martin Karlsson. Välkommen till Tegera Arena. Vår lounge eller café eller vad man ska kalla det. Där vi käkar och byter om från civila kläder. Alltid mat här efter matcher, så alltid mat här. Här inne har vi väl våra skåp då. Inte så bra ordning här, ser jag. Här måste inte vi nog rycka in böteskommittén och dela ut lite. Så här har vi ju våran bötes, en av bötesansvariga i alla fall. Sheriffen. Så att man kan ingen kommer att undan. Misstänka systemet är korrupt ibland. Men ofta så är det fys morgon, så då tänker vi tar den vägen som vi brukar. Precis. Den rutten man brukar ta. Vi brukar ha lite cykel här då. Här sitter Käski Sue. Alltid vältränad. Finska tigern. Ja. Lejonet kanske det är förresten. Gymmet helt nytt sedan i våras. Ja. Nytt lekogym, så det är helt ruggigt fräscht faktiskt. Ja. Jon är ju, om man tänker viktigare, så är Jon... Nej, jävligt. Anton. Ja, Anton. Lindholm. Ja, han är också en... Ja. Han är riktigt, vi har några som är riktigt ojur faktiskt. Ja. Det blir lite tävling. Ja, det blir det. Och ringa klockan. Ja. Turen går vidare. Wall of Fame här. Många legender. Ja, Gabbe Karlsson. Ja. Bibban. August Berg, när han får pussen av Mackan där, har gjort sitt första A-lagsmål i Leksand. Vi tog steget upp senast här, så den finns lite minne nu bland de där. Helt klart. Då tar vi oss in i det heligaste. Tränarrummet. De har väl det ganska bra här, tycker jag. De har fått ordning. Förr satt de där inne. För de har bytt rum rummet med fysion, så de fick större. Fåtöljer och grejer. Kurt. Kung Kurt. Det där är en liten flicka som har skickat till oss från Oskarshamn. Som har hängt med. Jag tror att det var något år när vi gick upp, så att den lär väl hänga kvar här. Det tar vi inte ner. Det allra heligaste. Allas platser. Litauiska slipsen sitter här då först. Får väl ändå lov att säga att han har ganska bra ordning på sina grejer. Jag skulle gissa på att hans målvaktare som Miller, han är här och plockar efter. Han tar verkligen hand om sina målvakter. Aha. Det är hans små extra barn det där. Sen kommer Ahnelöv. Där är det desto mindre tomt. Det här har... Om man hade en mute-knapp här så vill man nog använda den ibland. Ja, det... Mun går i ett på honom. Precis. Om både det ena och det andra. Alsing, vår lilla stockholmare. Det är mycket snack om Stureplan hit och Stureplan dit, men... Ja, vi får försöka ta ner han lite på jorden här igen. Men... Vår finske vän Mika Roma kör sina gula snör. Det här har man varit lite sugen på att byta ut, kanske till en annan färg. Mm. Jag vet inte, jag har inte vågat... Nej, jag har inte vågat testa den. Humöret. Den enda som kör gula. Vad jag vet är hela SHL, tror jag. Kapten Zachrisson, nästa. Sitter centralt och bra. Mycket snack på han också, är det väl. Men han har varit med ett tag som vi har varit inne på här, så han får väl prata. Mycket historier och bättre. Ja. Sen har vi Anton Lindholm då. Generalen med sina gula shorts. Gör inte mycket väsen av sig. Han är nog den som hörs näst minst efter Langen, skulle jag säga. Fint pöjk som det är ordning på ändå. Bill och Bull. Klos och Langen här. Våra två små bålgetingar. Klos. Ja, jag tycker han börjar höras lite mer och mer. Han har ju någonting. Det brukar vara djungelhockey på matchdagar här. Och då är han väldigt mycket på dig. Ja, han hyser agg mot mig. Jag vet inte vad jag gjort riktigt. Men det roliga är att han är en... Han får alltid stryk. Och han är en dålig förlorare. Så han brukar åka tillbaka med svansen mellan benen. Ja, och sen Langen då, som sagt. Han kan ju vara här en hel dag utan att man... vet om egentligen att han har varit här. Säg inte ett ord. Så går han ändå ut, är bäst på träningen. Gå av först och åka hem. Ja, det är ungefär Langes dag. Men så är han bäst på matcherna också. Det kanske är så man ska börja göra. Sen har vi nere i hörnet här. Det här är för övrigt ett av de bättre hörnen i omklädningsrummet. Här kommer Mackan Karlberg. Jag sitter bredvid han. Det är liksom, här har vi djupa diskussioner och löser världsproblem. Säger precis vad som kommer upp i huvudet på honom. Så man kan ha lite kul här faktiskt. De yngre, det kommer lite yngre gubbar här borta också, så att då får man hänga med lite som och berätta hur det kanske egentligen är här i världen. Ja. Ja, sen är det ju din plats då. Vad ska vi säga om den? Facit. Nu kommer Heinemann här. Frisk fläkt, full fart. Mm. Lära till skratt. Det är kul att höra deras stories
och funderingar om och kvällsaktiviteter man för sig, så att nej, det är full fart på Heino också. Mm. Och vi har även en liten måltävling, jag och han, som det kan bli lite heta diskussioner om det verkligen var mål eller inte på träningarna. Sen har vi ju Älvenäs då, eller Nannskog som man också kallas. Man blundar och lyssnar när han pratar, så låter det exakt som att det är Nannskog. Pappa och Roger och Tord, och sen så har det gått vidare till min bror och mig nu, så nej, det är skoj. 22 suspar. Mm. Jag vet inte, det kanske är någonting man bör fråga om. Varför? Dagsform. Det är faktiskt någonting jag såg nu när jag stod och tittade. Sen kommer Carter Camper, silveräven i laget, spelgeniet. Mm. Han är en av de som diskuterar mycket amerikansk sport också. Smart spelare överlag. Ja. Sen har vi Kandegård i hörnet då. Det men finns ett är... uttryck i omgångsrummet, en kandis-situation. Det är bara, det är en sån situation som den bara blir, den är lite så här småjobbig liksom. Ja. Ställer sig lite själv i lite... Han hamnar i taskiga sitsar den där pojken. Gör inte på flit, utan det bara liksom händer. Ja. Det är en kandis. Mm. Sen har vi Matt Cato. Våran... jag ska nästan kalla han för svenska amerikanare nu. Mm. Skaffa en svensk tjej och lär sig svenska. Fattar ju svenska, så man kan ju prata svenska med han nu, mer eller mindre så fattar han. Mm. Det har gått snabbt för han. Sen har vi Ashton då. Vår kanadensiska virvelvind. Som... ja, det finns nog ingen som har så mycket grejer sprider runt sig som han. Och på träningar, jag tror inte han kan nog inte en övning vi kör. Han kör sina egna övningar där ute. Men ja, det brukar ju bli bra till slut ändå. Men ja, han har lite... han är med i min svarta bok ganska ofta, alltså bötesboken då. Men det tackar vi för i slutändan. Sen har vi Mark Rivek. Tyvärr mycket skadad i år, men han håller i alla fall till här. Mycket prylar som sagt. Sjukt mycket. Han är seriös, att han har mycket... han tror både på det ena och det andra med återhämtning och massagebälten och pistoler och kallbad och andnings... ja, det är allt möjligt, masker och... sen har vi ju vår schweiziske jätte, Dallas Prospect. Precis hemkommen från JVM, så det var väldigt lugnt här på den här sidan ett tag. Lugnt och skönt. Men nu är han tillbaka. Bra kille som inte heller egentligen gör så mycket väsen av sig. Jon Knuts, som har varit här, han har sett det här i tagan. Ja. Jon Knuts är på samma plats. Mm. Nej, det är väl bara... det är bara att lyfta på hatten. Ja, vill han... vi kan inte säga något mer. Nej, vill han hänga grejerna som han vill, då hänga grejerna så liksom. Då är det så. Det får se ut hur fan du vill. Nej. Nästa plats behöver inte säga så mycket om. Jag tänkte, det är kanske det är roligt om du... ja, precis. Annars mer... kan väl du berätta lite om din plats. Nej, men det är inte plats. Så mycket att säga. Det är ju, jag tycker det är exemplariskt. När hjälmen kommer på så kan det vara en av de argaste spelarna jag sör. Nej, eller? Det där är en gammal... gammal skön. Gammal myt. Och efter det kommer Ekberg. Ja, men han är lugn. Han är trygg. Ja. Så det är bra. Bra granne. Östman däremot, nästa. Ja. Det är... mycket frågor här. Ja, det... ska byxan ligga på hyllan eller ska benskydden hänga på kroken? Lite osäker. Ja. Osäker hur han ska bete sig. Sen har vi Anton, Lilltjomme. Glömmer att plocka puckar när man är yngst och sånt där. Då kan man ju få betala en liten bot. Han måste rätta in sig i ledet bara. Han måste styras. Om det ska bli ordning. Sen den sista då. Kaskesu. Vår lilla... vi såg han på cykeln. YouTuber. Ja. Han är väldigt... man, alltså han gör mycket videos och sådär, men man ser nästan aldrig hans kameror när han gör det. Sjukt smidig när han håller på med allting där. Han gör sina grejer liksom. Lite som dolda kameran. Ja, nästan. Fast oftast är det på han själv. Så att... ja, exakt. Då har vi tagit oss igenom omklädningsrummet. Då tar vi en kik på materialbiten. Och här inne, här ska man ju bara hålla sig väl med de här pojkarna. Materialen, det är Vanna Corning. Sjukt viktigt. Det är här inne man får hjälp när man har problem och inte kan lösa det själv. Det blir bra. Mycket häng på morgnarna här, soffan. Lite mellisavdelning här också där man kan fylla på lite mellan träningar och när det behövs, mellan fys och is och så vidare. Vem i laget är allra noggrannast med klubbordsdiskor och grejerna ska vara i toppskick? Man kan ju inte tro det, men alltså Jon, han ville framstå som inte var det. Men vi har haft materialprovningar med Bauer. Det är en liten fasad där. Ja, så det har varit... spann på 20 eller 30 minuter tillsammans med Bauer då, provat grejerna.
Och han sabbar scheman varenda år. Det är liksom... Det tror man inte, men... Och han vill inte... Han kommer aldrig säga det själv heller, men det är verkligen så. Han ska vara lite avslappnad och skön, säger han, men ja. Det är... Nej. Han har nog mest skridskor och mest handskar. Ja, det har han. Lite klubbor. Sitter man på... Exakt. Man ska ha fyra på sin plats. Tolvan här har en, två, tre, fyra. Men det är det här vi säger med Östman. Lite osäker. Ja. Jag vet inte riktigt hur han ska... Så får man göra. Går av en så fyll, då kommer Corning och Levan får man Knut, ja, okej, fixa en fyra. Hade han tur. Och vägen ut mot isen. Mm. Där vi kan kasta ut er nu. Precis, nu ska jag gå och äta lunch så nu inte jag har tid med det här mer. Så att, tack för oss! Tack och hej!